Den här banden ska vi höra. Hur lägger ni det, Gustav? Det är mina damer och herrar. Är ni förstås... ja, vad heter låten? Heaven's on Fire. Ja, vad bra, vad bra. Jag är ju sån här riktig rock'n'roll-lander. Så jag hade väldigt många rock'n'roll-låtar att hålla reda på här. Heaven's on Fire, mina damer och herrar. Tycker ni om rock'n'roll? Ja! Ja, men då så. Då ska vi välkomna upp kvällens sista tävlande. Cecilia! Bidrag i kväll.